Yes, jag tänkte jag skulle ge en liten snabb instruktionsfilm med några exempel på hur man kan gå ifrån en graf till ett färdigt funktionsuttryck för ett sånt här polynom. Givet att det här är ett tredjegradspolynom, det funkar dock för vilka polynom som helst. I alla fall om man har en viss känsla för vilken grad polynomet har. Okej, så målet är alltså helt enkelt att gå ifrån en graf till ett funktionsuttryck. Och då tänker jag mig att funktionsuttrycket skrivs på faktoriserad form. Så vi börjar med att ha det i faktorform. Och sen kan man om man vill då gå till det som kallas utvecklad form. Nu tycker jag ju att faktorformen räcker. Det här sista steget är väldigt onödigt. Det innebär i praktiken bara en massa bekymmer. Det är lätt att man gör fel på vägen och ja, det ger dessutom ingen mer information. Faktorform betyder att man skriver det som ett visst antal parenteser. Till exempel medan utvecklad form innebär att man skriver det som helt enkelt en serie termer med plus minus. Och det här var ju inte samma, utan det var bara något slags exempel på vad faktorform och utvecklad form innebär. Okej, men hur tänker man då? Om vi nu tar den vi har framme här, så kan vi slumpa några nya sen. Ja, det man börjar med att kolla, det är efter rötterna. Och rötter är det ett annat sätt, ett krångligt ord för att säga nollställena. Så man börjar med att identifiera de ställen där grafen går igenom x-axeln. Konstaterar att det sker vid x-värdet minus 3, x-värdet 0 och x-värdet 1. Till varje sån så bildar man nu en faktor. Och vad innebär en faktor? Ja, det innebär en liten, ska man säga, en parentes om man så vill. En faktor är egentligen någonting som gångras, någonting som multipliceras. Och då är ju tänket att den här faktorn ska vara noll, den här parentesen ska vara noll när man byter ut x mot det värdet som löste, alltså som var nollställe. Och det låter ju krångligare än vad det är. Här ska vi alltså försöka tänka, för x lika med 1 till exempel, ska vi försöka bilda en liten parentes som innehåller ett x och när man byter ut x mot en etta så ska parentesen få värdet 0. Om man då tänker att x nu betyder en etta så står här 1 minus 1, det blir 0. Alltså kommer det alltid finnas någon slags minus etta eller någon minussiffra som liksom slukar den siffra som man fick här. Så för x lika med minus 3 så kommer faktorn att bli x plus 3. Vi behöver en tvärtom, en som tar bort den där. Om vi byter ut x mot minus 3 så behövs det någonting som ändå får tillbaka det till 0. Däremot för x lika med 0, ja, då kommer ju den bli 0 när vi stoppar in en nolla. Så där blir faktorn bara x. Vill man ändå följa mönstret, ja då kör man det som x minus 0. Det betyder att det här polynomet som vi just nu har kan alltså skrivas som de här tre faktorerna. Och x minus 0 skriver jag bara som x. Och faktor, det var alltså någonting man gångrar ihop. Men det finns flera polynom som uppfyller just att de här tre faktorerna ska vara med. Det betyder i praktiken att, som jag försöker visa här då, det finns ju oändligt med polynom som går genom just de här tre punkterna. Den kan ju som svänga på lite olika sätt kring den där. Därför behöver vi ytterligare en faktor som låser fast polynomet på rätt ställe. Och för att då hitta den faktorn, ja, då tänker man att den faktorn är bara ett heltal. För att hitta den faktorn, då utgår vi från någon annan punkt på kurvan. Någon punkt där vi känner både x och y. Jag tänker mig att till exempel den, ja, ska vi ta den här punkten? Den verkar funka. Där vet vi att x-värdet är 2 och y-värdet är minus 10.
Vilket i praktiken betyder att vi nu byter ut alla våra... Nu vet vi att då x är 2 så ska y bli minus 10. X står ju på tre ställen. Alla de byter vi ut mot 2. Och då är bara frågan var y kommer in i bilden. Jo, y svarar emot det som ramlar ut, alltså själva p av x. Så i det här fallet kommer ekvationen att bli minus 10, det var y, ska bli lika med k som vi söker. Och så de tre x-värdena som alla var 2. 2 minus 1 gånger 2 plus 3 gånger 2. Här får vi en ekvation. Därför att de här blir bara heltal. 2 minus 1 är 1. Glöm inte att det är gånger mellan. 2 plus 3 är 5 och 2. Så här står alltså att 1 gånger 5 gånger 2, det vill säga 10 gånger k, ska vara lika med minus 10. K blir följdaktligen minus 1. Så i det här fallet kommer alltså polynomet att vara minus 1 gånger x minus 1 gånger x plus 3 gånger x. Vilken ordning man skriver faktorerna i spelar givetvis ingen som helst roll. Stämmer detta då? Ja, vi kan ju kolla. Där har vi det skrivet i faktoriserad form. Och det stämde precis med vad vi kom med, vad vi kom fram till. K-värdet stämmer. En faktor där, en faktor där, en faktor där. Vill man så kan man skriva sen i utvecklad form genom att man helt enkelt gångrar ihop de här parenteserna. Då kommer man att få det här svaret i det här fallet. Ja, det är så man gör. Om vi nu tar slumpar ett exempel till. Nu ska vi kanske inte ha med rätta svaret. Utan vi slumpar det här. Snabbt kommer fram till att vi har tre stycken nollställen, minus 1, 3 och 5. Vilket innebär att vi för varje sånt nollställe ska skapa oss en faktor. Faktorn ska vara sådan att den neutraliserar själva x-värdet. Här får bli x plus 1, x minus 3, x minus 5. Vilket betyder så här långt att polynomet skrivs som någon slags okänd siffra och så de tre faktorerna efter varann. X plus 1, x minus 3 och x minus 5. För att komma fram till vad k är så behöver vi ytterligare någon punkt på kurvan. Och där måste vi känna till både x och y. Och här ser det ut att vara en väldigt tacksam punkt. X är 0, y är 23. Vilket gör att vi byter ut alla x mot siffran 0. Och byter ut y-värdet mot den där. Det ger oss ekvationen som säger att y-värdet 23 ska vara lika med k som vi söker. 0 plus 1, ja, det blir bara 1. 0 minus 3, det blir bara minus 3. Och 0 minus 5, det blir bara minus 5, är det. Och så gångrar vi ihop de här. Minus 3 gånger minus 5, det blir plus 15. Så k gånger 15 ska vara 23. Vilket innebär att k är 23 delat på 15. I det här fallet. Alltså kommer polynomet att vara 23 delat på 15. Stämmer detta? Ja, inte 23 delat på 15. Det är snarare 25 delat på 15. Eller 22,5 blir det. Jag har alltså misstagit mig att den här punkten skulle vara så exakt som jag påstod. Jajamän, den är inte alls 23. Den är snarare 22,5, vilket gör den till ett ganska olämpligt val. Vi bör välja de punkter vi är helt stensäkra på både x och y. Den här borde varit ett bättre val. 1, 24 istället. För då hade vi kommit fram till k-värdet exakt 1,5. Nu kommer jag fram till typ 1,5.
Man bör alltså välja en punkt som är exakt, där man är helt säker på x och y. Ja, vi tar en till, bara som snabb variant. Här kommer de tre faktorerna som får oss via de tre nollställena att ges av minus 4, minus 1 och 5. X plus 4 neutraliserar minus 4, x plus 1 och x minus 5. Sen söker vi en tredje punkt där vi är säkra på x och y. Och då tänker jag den här gången att vi kör en där vi är garanterade, den här. Där vet vi att x är minus 2, y är 7. Vilket ger oss ekvationen 7 ska vara lika med vårt k-värde gånger de tre faktorerna. Fast nu byter vi ut x mot minus 2. Minus 2 plus 4. Och den sista faktorn, x minus 5, byter ut x mot minus 2. Räkna sedan ut de olika faktorerna. Minus 2 plus 4 blir plus 2. Minus 2 plus 1 blir minus 1. Och minus 2 minus 5 blir minus 7. Vilket ger oss den ekvation som ska lösas. Minus minus blir plus. 2 gånger 7 är 14. 14k ska vara 7, vilket rimligtvis borde innebära att k är en halv. Alltså kommer det här polynomet kunna skrivas som en halv gånger de tre faktorerna x plus 4, x plus 1 och x minus 5. Stämde detta med vad datorn påstod? Ja, säkerligen, om jag hade tryckt på rätt knapp. Förhoppningsvis så gav de här exemplen någon slags klarhet i hur man kan tänka när man vill gå från graf till uttryck.